Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Jag tror att Annika står här och funderar på vad 17 gjorde jag egentligen alldeles nyss. För här har hon sin lilla foster... Var det en flicka eller en pojke? Lollys tror jag att hon heter. Jag tror det är en tjej. Kan man se det här? Nej. Men barnet heter i alla fall Lollys. Och det är hennes lilla fosterbarn. Så hon får väl lära känna ungen. Hon har också den här vackra hunden som heter Kajsa. Och ni påpekade för mig att hunden är smutsig. Du behöver faktiskt bada henne. Oj, just det. Vi måste ju kolla. Vad är det som kommer hända här nu då? Det är tisdag idag. Och imorgon så är det julafton. Och då kommer vi också ha en middagsbjudning som ett normalt evenemang som börjar klockan 15.00. A.k.a. när Kalle skulle ha varit på TV. Men det är det ju inte i Sims. Så ja. Och man skulle ju nästan lägga till här. Nu kan man inte göra det. Det är fullt. Men annars skulle jag lagt till att titta på barnkanalen på TV. Vad gör du, hund? Vad håller du på med? Va? Jaha, du luktar lite på bänken. Ja, du hoppar väl inte upp där, hoppas jag. För det är bara... Det är jättedåligt här. Nu ska vi se om vi kan ta... Ge Kajsa ett bad. Det kan vi väl göra. Oj då. Så, nu menar jag att jag ska gå upp. Jag var morgonpigg idag. Det är lite olika. Så där. Bada Kajsa. Vart tog Lollys vägen? Jag kan inte hitta henne på samma sätt. Man kan ju högerklicka här nere. Men på Lollys kan inte jag göra det. Annika har ju låtit huset förfalla här. Det är stökigt överallt. Och hon tar inte hand om någonting. Men hon tänker i alla fall bada den här hunden. För att det tycker jag är viktigt. Nu ska vi se här. Den här är gjord på tisdag så vi behöver inte göra det igen. Nu blir i alla fall hunden ren, så att om hunden verkligen har den där färgen. Det hade hon inte, nej. I så fall skulle vi ha märkt det. Men nu får vi se hennes riktiga färger. Jag tror att man kanske skulle ha tvättat henne någon gång när hon var valp också. Jag vet inte. Undrar vad Lollys gör. Undrar hon är. Där är hon. Oj, det ligger minsann saker under granen här. Vad spännande. De kan ju dekorera granen tillsammans kanske. Det är ju ändå julafton imorgon. Jag vet inte hur man gör tillsammans. Okej. Trädmatta. Julstjärna i rött och guld. Snöflinga i vitt och guld. Rutigt i blå. Okej. Ska vi köra rött och guld? Jag tror att det blir bra. Just det. Fast jag tror att Annika kommer nog vara tvungen att städa i det här avsnittet. Faktiskt. För vi skulle göra middagsbjudning imorgon. Hon börjar nog inse att, hallå, det ser inte så julstämmigt ut här. Vi får faktiskt städa undan. Kan vi göra så här förresten? Nej, vi kan inte göra det. Jag ville lägga till henne som, fosterfamilj. Adopt foster kid. What is this? Blir det hennes, såhär... riktiga barn ifall man gör det. Det kanske vi inte ska göra. Åh nej, nu mår Annika dåligt. Det är inte så bra. Åh nej. Det går så dåligt för mig. Jag tror hon får äta lite först och sen åka till sjukhuset då. Om hon fortfarande har kramper då. För att, som ni kanske vet, som jag har sagt tidigare, så har ju jag... Oj. Vill du komma på mitt födelsedagskalas? Jaha. Okej. Jag har ju tankat ner en mod som gör att man kan få missfall. Och nu mår Annika dåligt och borde åka till sjukhuset. Så det kan hända att hon blir av med det här barnet som var helt oplanerat. Jag hoppas liksom inte det. Och ni skrev ju också att ni vill att jag ska behålla barnet. Eller att Annika ska behålla barnet. Men nu är det födelsedagskalas för Jesus här. Så måste vi ta hand om det. Ät någonting, Annika. Okej, det där är ju inte riktigt...
gör inte så där. Don't do that. Hon vill gå och ta droger istället. Men jag tycker så här, ta en snabb måltid. Till exempel apelsinjuice, det är nyttigt. Och sen kan hon väl ta en till efter det, så där. Man får ju inte laga mat hemma hos andra, då blir man ju utkastad. Emma Sundin, vilken mage du har. Är hon gravid eller? Det kollar vi så här. Ja, hon är gravid. Vi kan, jo, så här, jag tycker vi får kolla vem hon är gravid med. Jag tycker det är okej. Så här, hon kommer få en flicka med, vad står det någonstans? Ja, med Olly Sundin, minsann. Så var det med det. Vi kanske skulle prata med henne och låtsas att vi fick reda på det. Gör en vänlig presentation, Annika, och få reda på vad det är frågan om egentligen. Men det är bra att du äter ordentligt. Ja, hon tog båda samtidigt. Det var väl väldigt praktiskt. Annika har fått reda på att Emma har följande egenskaper. Insider, geni och aktiv. Det var ju bra att veta. Hylla vampyrernas livsstil. Undrar varför man gör det. Mår hon bättre nu eller mår hon fortfarande dåligt? Oj, hon är minsann orolig för sin hälsa också, så vi borde faktiskt åka till vårdcentralen och göra en check-up nu när hon är gravid och allting. Det borde hon göra verkligen. Oj, jobb om 2 timmar och trött som få. Det här går ju lite si och sådär. Jag tycker vi tar hit hunden. Hej hunden! Just det, nu lämnar hon bara Lollys hemma. Det var lite konstigt. Jaha, men vad gör man? Vad är det frågan om här nu då? En del gillar ju att gå runt utan hår. Jag tror att hon började må bättre faktiskt. Men hon är fortfarande väldigt trött och orolig för sin hälsa. Så det borde vi fixa. Gå på toaletten först. Alltså ja. Nu är det ju faktiskt så här att vi borde fira Jesus här. Som så snällt har bjudit in oss. Berätta att du är gravid för din broder. Hur gammal blir han nu då? Han är ju vuxen nu. Oj, han kommer bli en åldring nu. Det var det värsta, om man säger så. Behöver jag fira honom? Nej. Det gör han själv så fint här borta. Grattis Jesus på födelsedagen! Så där fick han grått hår. Och blev alldeles gammal och sådär. Hjälp till att fixa dålig relation till Bastiana. Just det, Annika och Bastiana var ju värsta bra vänner. Det var ju jättelänge sedan vi träffade henne. Henne kanske vi skulle ta och ringa någon dag, men det är så många att hålla reda på. Annika vill ju gärna ha 20 vänner, hon är nere på 17 här. Så vi kan ju prata lite med Natalia här. Krama henne då. Vi är ju släkt med henne och allt möjligt. Vi är kompis med Jesus. Varför gör ingen någonting? Hallå? Vem är det som går runt här borta och är alldeles gravid? Maureen Sundin. Jag kommer inte ihåg henne heller. Men jag känner igen henne på något sätt. Jag vet inte. Man kan inte komma ihåg alla människorna. Hej! Och vem har vi här borta förresten? Dominic! Det är ju fint att han är här också. Han som haft en jobbig uppväxt och allting. Eller vart den så jobbig egentligen? Ja, hans mamma försvann ju. Det här är ju Connys son som hon fick tillsammans med Messias som är död. Så han blev av med sin mamma och sen sin pappa. Eller ja, det var lite jobbigt för honom. Såklart. Men vi kan ju ha det Faith som går omkring här. Ja, nu måste vi gå till jobbet faktiskt. Vad bra det går här. Du får bara gå till jobbet, Annika. Det är viktigt. Vi måste få in lite pengar. Oj, nu är hon ledsen för hon vill ju gå och dricka. Men varför står du bara där? Ja, jag undrar om Annika kommer göra ett så väldans bra arbete. Hon har inte gjort sin hemläxa. Men ja. Imorgon är det julafton. Då är det ju bra om man kan köpa lite presenter. Vänta nu, Annika, hade hon köpt presenter? Jag kommer inte ihåg. Ja, just det. Annika är på jobbet. Och ja, då lämnar man ju fosterbarnet alldeles ensam hemma. Det är ju klokt. Eller inte. Jag vet inte riktigt, ja. Men nu är det ju så här. Så att där är hon. Eller han. Jag är fortfarande inte riktigt säker på om det är en hon eller en han. Men jag tycker Lollys, det låter som en hon. Men who knows? Det kan ju vara vilket som här. Det vill man ju inte. Tjejer kan också ha kort hår liksom. Annika behöver verkligen städa när hon kommer hem.
Och den här, alltså nu kommer jag göra så att hon faktiskt städar, för att så här kan vi inte ha det. När det kommer gäster och allting, då får hon faktiskt rycka upp sig lite grann, även fast hon har liksom, ja. Men barnet har i alla fall en hund att leka med, det är ju bra. Hej och hå. Hunden undrar, vad 17 är du för en filur egentligen? Okej, och sen så finns det ju också gammal mat överallt som ungen kan äta, det är ju också bra. Ja, det här systemet är lite speciellt. Det kanske var meningen att jag skulle se till att det fanns någon här som tog hand om Lollis, men det gjorde inte jag. Hej du, vad är du för en? Vem? Ja, hälsa på honom i alla fall, vem det nu än är. Oj, nu är Annika alldeles smutsig också. Öj. Ja, men hon får försöka sova först. Oj, ja, just det. Då lägger man först ungen. Men kan vi ens liksom titta till småbarn? Ja, det kan vi göra. Sådär, titta till ungen så och se om det... För nu har hon varit ensam hemma hela dagen. Det borde ju vara så att hon behöver någonting av oss. Vad är det som tar sin tid? Det är någon mod jag har som inte riktigt spelar boll, tror jag. Hej, hej. Är det här någon vi har känt innan? Nej, det är det inte. Är det någon som... Är det en vampyr det här? Ja, vi bjuder in honom i alla fall. Varför inte? Han kanske kan ta hand om ungen medan Annika sover lite. Så kan vi ju ha. Han såg ut att vara en vampyr, ja. Upsi daisy. Jaha, man kan ju inte gå och lägga sig om det finns små barn som man borde ta hand om. Så det är därför Annika gör sådär hela tiden. Sådär, ja, hej. Hej och hå. Jaha, ungen är nog hungrig. Är det bra om jag kallar barnet för ungen hela tiden? Jag tror inte det. Jag tror att det är bättre om jag säger någonting annat. Till exempel Lollus, som är hennes namn. Vi säger att det är en tjej nu så länge. Så blir det väldigt pinsamt om hon växer upp och blir en pojke helt plötsligt. Men, jag vet inte om det stod någonstans någon gång. Ja. Gå in där. Gå och kissa och sen gå och lägg dig. Det blir jättebra. Så. Just det. Och då kan man inte göra det om man inte först går och lägger barnet. Jag har stängt av musik, eller vad? Ja, man hör radion. Ja, det är bra. Ja. Nu ska du få sova i en säng. Här ska du se. Här kan du sova i Ofelia och Otilias rum. Det blir jättebra det. Apropå Ofelia och Otilia så tror jag att jag bjöd in dem på festen imorgon. Så då får Annika se sina barn i alla fall. Men jag tror att hon saknar dem väldigt mycket. Så jag tror att egentligen så vill hon åka och hälsa på dem. Men just nu så är hon alldeles för trött. Så det går inte. Och sen behöver hon tvätta sig. Har vi en tvättkorg? Ja, det har vi. Här är en väldigt vacker tvättkorg. Vi kan inte ta med till tvättkorg för det är fullt minsann. Jaha, då får vi väl tvätta detta. Lägg i tvättmaskin. Och sen tvätta detta också. Tar hon med sig alla tvätthögar då, kan man hoppas. Nu är det väldigt kallt ute. Kallt. Vad har hon för inställning på den här grunkan då? Den har vi på varmare som kostar mig. Ja, undrar om Annika var... Jag har för mig att hon var skyldig pengar. Ja, oj. Hon behöver ju... Det var bra att vi gick till jobbet, hörni. För hon behöver massor med pengar. Usch. Men vi ska försöka tvätta allting först. Vart tog tvätten vägen? Den bara försvann. Tar du med allting nu, Annika? Eller måste jag använda tvättkorgen, eller? Nej, jag tror att det går bra. Jag tror att hon tar alla kläder så här. Och ignorera den här mannen som hon släppte in, som typ är här. It's all very weird. Och sen, nu blev det onsdag här nu då. Så nu kan vi fixa det här på en gång. Vi ska ha denna summa. Jag tror inte att Annikas relation till Bessie har ändrat sig sedan förra gången. De brukar ändra sig ganska långsamt neråt i alla fall. Ja, vi har ju henne i en klubb här. De är vänner fortfarande, jajamän. Och då kommer summan att uppgå till 79 195 simoleons. Som Annika borde faktiskt bry sig om nu, men nej. Hon har helt förträngt det här lånet. Och lever på i sitt egna lilla liv. Så kan det gå.
finns det några fler? Nej, nu finns det inga smutstvättshögar. Så då kan hon köra igång den här tvättmaskinen en gång för alla. Och sen så kan du ju bry dig om det här. Städa undan allting. Det finns mat åt Kajsa. Men du kanske... Ja, vi kan kolla Lolly sen. Vad är du för ett spöke? Alessandra Sundin. Var kom du ifrån? Det var ju några joggare som dog här borta. Så det kan ju vara någon av dem kanske. Angela Eklund. Gideon Rocka. Var det inte en tredje också som dog någonstans? Det var ju horribelt, rent ut sagt. Så som det var. Det var inte bra. Alla dog. Här borta var det minsann någon som dog också. Hallå, kom igen. Alessandra Sundin, jajamensan. Så det är därför... Vi gör så här. Jag tycker om att ha... Men lägg i katalogen, där. Jag tycker om att ha gravfält, eller vad heter det, kyrkogårdar. Och nu känner inte vi alla de här människorna, men vi kan ju senare åka och lägga dem på någon speciell tomt. Varför är du fortfarande trött? Du sov ju, Annika. Jag tänkte att du skulle vara pigg när du hade sovit färdigt. Men nej. Nej. Okej. Sov. Ja, så där kan man göra. Oj, Hayden vill köpa kokain. Har vi ens kokain? Ja, det har vi. Vänta. Average quality. Är det bara high quality jag kan spela? Jag kommer inte ihåg. Oj, spöket städar oss. Vilken tur vi har. Vi ska köpa några sån här i alla fall. De kommer behövas förr eller senare. Jaha, det är bara high quality vi kan använda de här på. Undrar om jag ska ha dem i katalogen ifall att... Man vet aldrig när de behövs. Sådär, men vi får sälja det vi har. Helt enkelt. Så. Och jag vet att jag är tjatig, men jag förespråkar inte droganvändningar i verkligheten. Det här är ett spel. Och vi gör bara på skoj. Så att ni vet. Det är ingen som har sagt till mig eller någonting. Men jag var orolig att någon ska missuppfatta det hela. Jaha, nu ska vi se. Gå och sälj kokain till henne. Så där, Annika har svimmat i vanlig ordning. När jag spelar så händer detta ganska ofta. Och nu är det så här att det är svårt att hinna med allting. Så det bara är så här. Men vi har väl ingen släkting här nu? Nej, det har vi inte. Så det är ju tur. Så då kan vi sälja hur vi vill. Tjena, kompisen! Vill du ha lite kokain? Ja, det vill hon ha. Hurra, hurra. Jättebra. Oj, kasta bort detta. Vad är det för något strul? A gods and touch. Kan man sälja till spöken, undrar jag. Jag vet inte om vi är bra vän med någon av de här. Honom känner vi inte ens. Det är ju förskräckligt. Det kanske går bra att sälja droger till spöken. De är ju redan döda, så det kan ju inte riktigt bli dåligt i alla fall. Tänker jag. Eller? Det kanske är lite fusk, men nu gör vi så. Vi behöver bara lite till för att kunna betala räkningarna. Så gör lite trevliga handlingar till henne då. Så vi får upp någon form av relation. Jag vet inte riktigt hur mycket relation man behöver ha för att hon inte ska bli sur om man försöker sälja. Vi kan ju prova. Bara sådär. För att Annika är så himla trött så hon kommer bara somna när som helst igen. Kan inte hon sova i badet då? Ta ett bad liksom. Oj. Annika håller ju på och fryser ihjäl. Det här går inte för sig. Hallå, du måste gå in. Annika måste hitta lite varma kläder innan hon blir för cool för livet. Gå och ta ett bad, Annika. Shit. Sånt kan ju hända om man går omkring utomhus utan att ha rätt kläder på sig. Som tur är var det inte långt in. Oj. Nu är hon nedkyld. Oj då. Ja, men det går väl över efter ett tag, kan man tänka sig. Gå inomhus. Ja, men det har vi ju gjort nu. När hon har sovit färdigt här, för jag antar att hon kommer somna nu, så kan hon ju leta igenom där efter lite pengar. Vi skulle ha letat igenom alla kläderhögarna förut. Det gjorde vi inte. Men alltså, du gör ju ingenting klart, Annika. Kan du sova nu då? Eller om vi klickar här så kanske hon tar hand om barnet först. Så, det är fint att gäster och sådär tar hand om huset åt mig. Det tycker jag är väldigt bra. Så slipper jag. Varför är det en massa rök här nu då? Det är ju jättekonstigt. Okej. Är det för att de frös ihjäl? Ja,
Oj, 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 oj. Jaha, det är deras spökgrej. Vad gör du? Jaha. Åh, Annika, du hade... Hon bara skaffa ett nytt småbarn. Ja, det är sånt man gör. Okej, här är det smuts. Men det, nu är det faktiskt dags att sova ordentligt. Så. Men plocka inte upp ungen igen. Hallå? Ha inte sönder min torktumlare, spöken. Snälla. Like, don't do that. Så där. Jag hoppas hon sover hela natten nu och inte blir väckt av någonting. Det är lite jobbigt. Att bli väckt hela tiden. Vi behöver få upp den här energinivån lite grann. Och sen måste hon käka också så hon inte blir av med ungen. Ah! Och nu har Markövertags el AB stängt av strömmen till ditt hus. Betala räkningarna för att få tillbaka den igen. Och jag slår vad om att det blir ganska kallt ute. Åh, oh, herregud. Och nu börjar julafton. Jag tror att vi gör så här. Att vi avslutar det här avsnittet nu. Och så blir det julafton imorgon. Jo, jag tror det. För jag måste gå till jobbet. Och så ni får ha det så bra så länge. Och ja, en liten grej här nu då, framöver. Så är det att jag kommer successivt flytta över... alla videos, inte alla, men du vet, alltså några. Jag vet inte riktigt hur jag kommer göra. Jag kanske bara flyttar nya videos. Jag vet inte riktigt hur jag kommer göra. Men jag har skapat en kanal som heter Vide Sims. Så den får ni jättegärna gå in och följa. För det är den som jag kommer att ladda upp svenska Sims-videos på. Förr eller senare, snart. Jag vet inte riktigt när. Jag har inte riktigt fått förklarat för mig vad min plan är ännu. Men följ den för att det kommer komma svenska Sims-videos där. Och sen har jag gjort en video som heter Supervidde. Eller en kanal som heter Supervidde. Och där kommer jag lägga spelvideos på engelska. Och den här kanalen kommer att bli bara min personliga kanal. Där jag kanske vloggar lite grann då och då och sådär. Så den kommer bli ganska tråkig. Om man inte är där för mina vloggar som jag gör då och då. Så jag kommer dela upp det lite. Och det är för att det blir så konstigt tycker jag. När jag har både videos på svenska och engelska. Och när de är så olika kategori. För om man följer en person och den börjar ladda upp en massa saker man inte är intresserad av. Då tror jag att man avföljer. Så jag tror att det blir bättre om jag laddar upp videos till olika kanaler helt enkelt. Så det är så jag har tänkt. Och jag hoppas att inte jag kommer bli helt förvirrad av att ha för många kanaler. Men så kommer det att vara i alla fall att jag kommer ha 3 stycken kanaler. Så jag kommer länka dem på någonstans. Så det, ni kommer att kunna hitta dem, jag lovar. Och annars sök bara på Supervidde och Vidde Sims så hittar ni dem. Och tills nästa gång så får ni ha det så superbra. Och så ses vi nästa gång. Hej då!